Ja, då är vi i Åtvidaberg vid den legendariska Kopparvallen. Här har det spelats mycket allsvensk fotboll i sina dagar. På 2000-talet faktiskt, men framförallt på den gamla goda tiden. Det här var ett av Sveriges bästa lag. Nu är det södra division 1 som gäller för Åtvid. Här bredvid finns en skola som säkrar tillväxten i laget. Staty av någon okänd dignitet. Det kommer ju liksom inte in på stadion så att jag kan se vem det är.